Adam Öjestål från Söderhamn. Du landade här på flygplatsen i Istanbul igår kväll. Berätta vad som hände sen. Så fort när vi landade, så efter ungefär 10 minuter så hände det explosionen. Och vi var tvungna att sitta fast i flygplanet i ungefär 3 timmar. Fick ni någon information om vad som pågick? Alla på flygplanet som jobbade sa att de inte visste vad som hände. Och de gav ingen information alls. All information fick vi när vi väl kom ner och såg hur det såg ut på flygplatsen. Var ni oroliga på planet? Ja, alla var oroliga. Alla var riktigt oroliga. Och vad hände sedan? Sen så fick vi gå ner från flygplanet efter 3 timmar och vi fick leta efter våra väskor. De hade spritt ut väskorna på golvet där flygplanet hade landat, eller marken. På landningsbanan så att säga? Ja, på landningsplan. Har ni fått ert bagage? 2 väskor fastas ännu och vi har inte hittat dem, vi har inte fått tag i dem. Jag vet inte riktigt vart de är. Hur har ni upplevt hela den här händelsen? Det var oroligt. Det var massa folk sprang och speciellt inne i flygplatsen var det katastrof. De velade, så fort vi kom ner från flygplanet så ville de ruscha ut allihopa. Och då var det liksom lite aggressivt. Alla buttades och alla, det var barn som var emellan och många gjorde illa sig. Ska ni stanna här i Istanbul? Vi skulle egentligen åka vidare idag, vad vi lovade igår. Men tydligen så var flyget som vi skulle med fullt. Så vi fick inte åka idag, så vi ska åka imorgon kväll till Alexandria i Egypten.